Så. Nu är det inte ens den här flärp som sticker ut. Som det varit på den här. What? Jag läser fisk på den här. Ja, men då får vi ta bort den här. Ja. Så. Så då är det ju takgrejen. Det här är takgrejen. Ja. Och det du gör... Alltså, den på fyran alltså. Ja, så då tar du fram din trappa och så scrollar du en gång neråt bara. Okej, okay, ja. Och så sätter du den där och sen så tar du bort... hur blir det? Nej, fan, den där verkar buggad där, va? Du ser inte fyra sådana blå... Nej. Nej, vi gör det här istället. Här. Så provar du hörnet här. Så du tar bort de tre längst bort. Du ska bara ha kvar den nära dig. För jag får inte den där längst bort, Gertie. Får du inte det? Jag fick den när jag stod här. Åh, vänta, jag ska kolla. Ja, nu fick jag det. Så den enda som ska vara kvar är den som är nära dig. Vi har två drops nära oss, goddammit. Okej. Okay. Sådär. Hey! Nice. Mm-hmm. Fett. Så fett. Och sen, det jag snackade om en annan gång, det är då, om du är här, då kan man bygga dem... Åh, oh, nej. Nej, what did I fucking do? Hade du sönder dem eller hade jag sönder dem? Ja, yeah, det var jag, det var fan mig. Vad har jag gjort för att förtjäna detta hat? Sätt upp den igen, den är färdig för dig. Ja, just det. Så. Så nu kan man bygga så här. Oj, nu öppnar den då. Så, nu ser du. Nu kan jag gå här bak och ha skydd vart jag än står och pikar. Så smart mot snipers och sånt. Japp. Okej, men du går och drar precis en här. Japp. Ja, han vet inte vi är här. Nope. Det är 9 pers kvar. Nice. Det ligger något där nere. Ja, så man kan bygga sitt snipernäst rätt så jävla smart liksom. Coolt. För då... Du vill ju inte gå ut här för då du ser du har inga skydd under dig. Så visst, man kan sätta golv igenom så här. Aha. Smart. Så då får du lite mer protection, men då kan du ändå hålla det här bak och ha mycket skydd. Hej. Det är lite större i fucking cirkel, förstår du? Vi försöker träna upp lite shit här. Gå och häng dig. Fan, nu har jag bara såna halva. Ja, och det är bara gear reset. Här har du. Thank you. Alltså, vi borde typ se om vi kan få med oss någon i fallet. Det ligger någon lila här nere. Det är folk 75. Ja, där är en sån här scoped sniper. Eller, ja, jag vill ha den eller? Va? Ah, dank. No. No, jag blir så downad. Du, han har så ont den här tiden, det är ett synskott. Sit down and get the fuck knock out. Djur. Jävla... Folk, alltså. Ni har ingen respekt, pojkar. Kommer bara förstör. Ja. Jag tror du förstör det för dem ännu mer. Känns lite så.